Det var ett gammalt telefonnummer från 70-talet. Då jag skulle ringa farmor och farfar så var det det här numret. Och det här kommer jag väldigt bra ihåg. Till och med bättre än mina barns mobilnummer idag. Och varför månne? Och det är en ganska simpel sak. Då du håller på och lägger in franska streck på din PowerPoint. Så det finns ett antal som du ska hålla dig inom. Du ska inte ha för många franska streck. Blir det för många så gruppera dem. Och jag ska exemplifiera det här på ett sätt. Här är ett recept till currypotatisgryta. Och går man till butiken så det är bra att klara sig utan en lapp, men det gör man ju inte. Utan man är själv tvungen att skriva ner alla de här ingredienserna. När du har det på din PowerPoint, så hur många olika recept förväntar du dig att eleverna ska kunna? Vi ska ta ett test här. Om en liten stund så får du stoppa den här videon och försök skriva ner så många som möjligt av de här ingredienserna. Ett litet hjälpmedel är att numrera alla punkterna. Nu kan vi prova på det här en gång till. Nu vet du att det finns 11 olika ingredienser. Och nu får du prova igen. Vi gör det ännu enklare och grupperar. Människans förmåga att hantera separata enheter sträcker sig från 5 till 7 vanligtvis. Och nu om vi delar upp ingredienserna i några grupper så kommer vi att ha betydligt enklare att komma ihåg. Nu kan vi ju börja med att tänka att de här 5 här som består av basingredienser, potatis, lök, socker, salt, matolja. Det kanske har vi hemma. Sen har vi 3 ingredienser som börjar med ljudet S. Citronsaft, senapsfrön, spiskumminfrön. Och så har vi 3 till. Grönpeppar, gurkmeja och koriander. Och försök nu räkna upp alla de här ingredienserna. Då du lägger upp din PowerPoint-presentation och räknar upp en massa franska streck, så målet är ju inte att du ska göra det så svårt som möjligt för eleverna, utan tvärtom så lätt som möjligt. Det borde vara vår målsättning. Och när du har i tankarna att vi människor, vi kommer ihåg 5-7 saker som är oberoende av varandra. Så dela upp ditt material på det viset.